Nu har vi hamnat i kö här ungefär vid Skottorp på E6an. Och ja, farthållarna är inställd på 120. Men framför våran bil bromsar ju klart. Men ja, bilen styr och bromsar, gasar, gör allt själv. Jag tycker bilen vill gärna köra för nära betongblocken, så jag svängde lite där. Så, följ gas igen.